I den här filmen möter vi människor som levat och verkat i Yttermalung, de flesta i Sillerö by och några i Äggens by i Edsbyn. Jonas Ånebrink filmade dem på 1950-talet. Och data om personerna finns på omslaget till videokassetten och på DVD-fodralet. Vi möter först Onnils Nilsson från Ångården. Jonas far. Hans hustru Lund Maria Nilsson, född Larsdotter. Jonas mor. Grannen i Vintersta var Heback Nils Gustav Nilsson och hans hustru Inghild Nilsson, född Matsdotter. Och så kommer han Heback Gustav igen med hästen sin. Han var en riktig hästkarl. I Lisbergården bodde Hi Anna Nilsson, född Hansdotter. Hon var änka efter Lisberg Jonas Nilsson. I Ollagården bodde knekt Anna Eriksson, född Mattsson. Hon var änka efter Mabers Julius Eriksson. Den här mannen kallades Silmans Nisse, men hans riktiga namn är Skummar Nils Theodor Persson. Och här kommer Ida på backen, Ida Cecilia Jonsdotter. Och hon var gift med Haga Karl-Olof Nilsson. Ann Karl-Olof. Vi får träffa honom strax. Här är Eckestugan Utåda och Hilma Persdotter. Hon var gift med Haga Erik Nilsson. Och honom ska vi också strax träffa. Här kommer Ann Karl-Olof gift med Ida på backen. Och Ann Stenberg. Varför han kallades Stenberg vet man inte nu längre, för han hette egentligen Måns Olof Larsson. Och så kommer vi till Sandbacken och träffar Lars Mattsson. Han var gift med Lisbeth Kerstin Nilsdotter, men hon är tyvärr inte med på den här filmen. Gunnil Sofia Olsson. Och Ann Pelle. Hela namnet är Skummar Per Persson. Han hade ju många barn, men tyvärr har vi inga uppgifter om hans fru. Och detta är Selma och Viktor Pettersson, eller Mabers Carl Viktor Pettersson och Magnil Selma Hildegard, född Larsson. Och Lisbeth, Elisabeth Olsson, född Albertsson. Och byggmanne, Bygg Emanuel Olsson.
och Lisbeth och Byggmanne var gifta. Det här är en fall Fredrik Olsson som berättar historier. Han var väldigt duktig på att dra den ena historien efter den andra. Han var gift med Strandhilda Carolina Olsson. Tyvärr finns inte hon med här heller. Och Hampus Alfred Jonsson kallades allmänt för Nordström. Varför? Ja, det är frågan som är obesvarad. I Edsbyn finner vi Böris Maria Larsson, född Mattsson, kallades Bagmarie. Och Böris Kristin Mattsdotter, syster med Böris Mattias Mattsson, som kommer här med sin trogna häst. Tillbaka i Sillerö till Ståby, Söribyn. Och Magnil Kristin Pettersson, född Larsson, änka efter Mabers Valfrid Pettersson. Åter i Edsbyn ser vi Ambrone Johan, Jöns Johan Larsson, gift med Maria, född Andersdotter, tyvärr inte med på filmen. Postmästaren i Yttermalen var då Erik Ekdal. Mycket noggrann, vände alltid postsäcken för att vara förvissad om att ingen post låg kvar i säcken. Tillbaka till Sillerö. I Nya Lisslora bodde Haga Lars Nilsson med sin stora familj. Gift med Strandanna Larsdotter, som tyvärr inte finns med här. Och den som filmade, Jonas Ånebrink, föddes på Ångården 1917. Då hette han Ån Jonas Nilsson. Och han har levt sin barndom och ungdom i Yttermalung med alla dessa människor som han har så många goda minnen av.